Har det fått några konsekvenser någon gång för att du har varit så öppen och skrivit om sådana saker? Nej. Ja, kanske nej. Jag vet inte. Kanske att det blir lite läskigt eller jag vet inte. Jag fattar nog inte att jag gör någonting, lämnar ut mig på något svårt sätt eller så. För att jag tror då att, jag tänker på att det här ingår liksom i att vara människa. Sen kanske jag får domar tillbaka. Så jag tror att jag kan vara, ja, men det är likadant när jag sjunger. Jag kan sjunga liksom, jag släpper ju med liksom mitt operfekta i rösten ganska mycket. Och jag tror det kan vara obehagligt för folk att möta. Och jag tror att jag, nu när jag kommer ut så här mycket i garderoben eller vad ska jag säga, ut i liksom någon slags bredd, så märker jag att det, jag möter jättemycket liksom hat och också faktiskt ganska mycket. Jag lockade att gå in, nu har jag slutat, jag läser liksom ingenting, men när jag gladeligen liksom tittade på nätet så här, vad folk tyckte om låten, så bara säger jag, oj shit, det är verkligen... Det finns ganska många som tycker det är riktigt obehagligt med mig, som bara tar bort henne ur rutan. Henne vill inte vi se. Är det så? Mm. Faktiskt. Och det var lite chockande och obehagligt. Jag tror jag har skyddat mig från det lite. Men det tror jag kan finnas i att jag även använder det liksom konstnärligt, det som inte är perfekt. Mm. Och det är man inte så van vid. Jag tror man är van vid att någon... Nu ska jag liksom, håll inte på att sjunga med det där, utan det ska sjungas skickligt. Annars ska det inte sjungas. Men jag håller inte på med den grejen.